Ja. Jag försöker göra lite sådana här inga dailys här. Jag var tvungen att ha lite kaffe först. Kan bli någorlunda folk av mig. Där var vi slaktaren, det blir fint. Slaktaren så vet jag. Ja. Ja. Slaktaren. Det är du, gamla gubbe. Wow. Looking to sell your wares or buy some of the finest meat to ever grace this town? Jag är tekniskt sett klar med allt jag måste göra idag. Pretty standard fare these days. Appreciate it. Seems I buy this near every day. Done and done. Så. You come see me again. Det är postkontoret där också. Kan jag passa på när jag ändå är i stan. Det är storstan, så den passar på. How do you do? Marie says she hasn't been paid in about a month. You won't beat our price. Så vi till Moonshine Shack. Men sväng åt mitt håll då, hästskrälle. Hoppsan. Larsson blir lite skraj. Kan jag villigt erkänna? Nej, tappar jag den nu. What the deuce? Blir jag av med den bara så där. Okej. Ja. Det kändes ju lite oetiskt på något sätt. Helsefyr. Tack för den då, spelskrälle. Repair pelt. Ni är inne på att jag har lite av med den, precis. Det är fakta att det är jag medveten om. Skit dock! Så bara dra till kåren här. Let's get to business. Vad ska vi ha? Nu har vi Hunter, the core floor, the core basic. Aha. Ja, så. Och det är klart. Så, vad hade vi mer? Slet av någon från en häst bara. Anyone would think you don't have any work to do.
skitbjörn. Verkligen pischt på honom. Kompis är skenigt irriterad. Så vad är det? Jag har inte räckligt långt eller vad? Distance, non player. Jaha, enemy. Ja. Då så. Det förklarar saker. Då löser vi det. Man måste alltså hota dem först då. Allting som är, ja, så fort de blir rödmarkerade så är de ju en enemy då. Så det är liksom bara att hota en gång så blir han en enemy. Flyga så. Ah!
Nej. Det kan inte vara sålt det här. Men... Så... Lögner vi springer med. Ja, som är freden och friheten självt. Oh. Pigghui. I'd rather pet a pig. Så, nu har jag inte problem på Telo längre. Order supplies. That'll work Costa. Too. We're well stocked for the time being. Lite små saker då, för jag fick tydligen ingen vargpäls. Fan, irriterad. Jag vill heter det. Ja. Det. That's it folks. Det var lite dailies.